Du är så bra på färgkar, jag är uppe i Skutvik, jag kan ju gå på kanal 6. Varför det? Nej. Du som ligger på färgkar, jag kan gå på kanal 6. Skutvika. Skutvika. Och jag är från Sintsa. Lofoten, för nu är vi på Lofoten. Och ön här heter Svinöja. Och de som vill stanna lite längre på Lofoten så brukar jag hyra in dem här. De har såna här små rorbuar som var fiskarna bodde i förr, men nu är de jättefina. Och den ligger på den här ön, lite insprängt i bebyggelsen och så. Lager bedre kvalitet. Enkelt og greit. Jo mer mennesker som tar tak og håndterer fisk, jo bedre blir det. Det er jo sommertid. Er det mye som hender her? Det, jeg tittade faktisk, jeg tenkte flytte hit for noen år siden. Og her er et stelle der det er varvet med fiskere, men så er det også mye fotografer og en val. Thank you.
trycker antagligen sillen framför sig. Slöjes. Det vet jag att de har sett någon gång här. Nej, det är väldigt ovanligt. Titta, en vackra 3-2 i mås. Mycket vatten fotograferas här i Västfjorden. Ja. Vad fina längre bort där. Vad är fina. Or maybe in my whole state, in one, 10 million people, just one. Oh, yeah.
Det tog jag också. Ja. Ja. Det var då. De här stilerna, en annan person, har ju Henning.